det är att överleva. Försöka vrida upp allt så att Jörgen kan komma runt er och ta en rygg. Sen är det plötsligt 2 mot 2. Och går inte det så ska jag försöka komma på bort hand. Faller han bort. Men det är så roligt att gå upp här. Det är ni ska göra. Försvarar han vad så länge? Ja, så det har inte så Döda dem. Om till exempel det är jag som gör för dig. Det är jag som ska göra nu är överleva. Han får inte dö. Du ska inte in i bakgården. Du ska hela tiden hålla precis utanför. Men du måste styra mig så jag inte springer i ryggen på dem. Det är superviktigt. Det är ditt enda jobb. Håll mig borta från dem och överleva. Ert jobb, det är 2 säger. Han ska dö fortast möjligt. Så för fort så bara möjligt. För att sen kunna nacka. Så är det 3 mot mig. Och det ska vi göra allt för fan. Så bara säga vad jag tänker på. Ja. Jag och Jörgen kommer att kämpa allt vi kan för att röra runt där så mycket som möjligt. Någon måste ta ett knall på jag säger. Någon måste göra det. Det går inte att bara filma något. Det är det ska jag snabbt. Så snart. Så länge höll du i den? Ja, det är aldrig. Jag rekommenderar snabbt. Han är inte så övertänkt så vet ni vad man gör. Om det är jag och det är en part som vill göra det så att man kan inte så. Det så gör du måste anfalla mig bakom mig. Gör du åka på kontroll på det sussar där. Ja, precis. Då springer hon runt och ryggen. Jag kan få något blocka här. Nej, det går inte. Det ligger utanför. Jag springer. Vi ser mer. Det är lite så här när man har en man utan sköld. Det är lite... springa ensam ut utan sköld och vara 100% säker på att överleva. Det är tufft. För att som sagt, du har en stor yta. Är jag snabbare än dig så är det en risk att utan. Samtidigt var de 2. Om det är så att det är en sköld med en utan sköld som anfaller den ena så är det ju rätt så vettigt att en sköld till exempel tar vapen. Det är lättare att hålla, kontrollera och avstånd och nacka. Men jag tror vi ska skifta runt allting. Allihopa ska prova alla platser. Sätta på. Vill du börja med att titta på första? Nej, vad gör vi? Nej, vi ska ha plats. Eller vad är det du ska göra? Alltså ni kan inte vara så långt från varandra. Jag gjorde en miss, han kom för nära mig. Jag följde ner honom i bakom och där. Va? Kommer det in en här? Ska vi som har varit där kommer av så ska man se in. Så vet du inte hur de gör heller. En gång jag går och tar kommandot. Skifta om. Ja, det är bra. Ja, så det är kommando av det. Det innebär att du ska bestämma vem av de 2 som ska springa ut ensam. Jag möter en ensam. Det är bra. Det är precis som vi startar och ska ett kommand så nära. Men någon måste göra det. Ja, det vet du så. Ja, Gör ni? det var mig med. Men det funkar bra. Jag får hålla på att fick 1 miljon. Klar vi? Okej. Jag gör en rad par med alla. Kom on, tips. Avståndet. Du ska vara här. Där över det.
Det bara kommer löjligt snöa idag. Bra boys. Lugn. Är det en utav en kvar? En utav en kvar. Okej, en utav en kvar. Och bägge lagen halvlyckas och 4 halvmisslyckas. Det tar rätt. Det är bra utgång. Jag tänkte en överordning, rätt fint passsituation och upptäckte gäster stannar upp. Jag tänkte istället hålla sig tillbaka för då kommer de upp och tänka tillbaka och stoppar dem. Pack. Träff perfekt. En till. Ett. Jag tar kommandot. Vad skjuter du på? Det var ett tag för mycket. Fabian tar med vänster. Du gjorde helt rätt, Jenny. Förutom att han tog den då. Men det är bra avstånd du gjorde till rätt och högt borta. Jag har faktiskt inte koll på det här, men jag utgår från att du är rätt och högt. Precis, där har du knä. Jag hoppas skriven är snabbare. Men det var bra gjort. Ditt kommand var lite grötigt. Ditt kommand var lite grötigt. Det är ju vad du sa kommandot så började du gå mitt i. Du sa, jag tar på här. Så jag redan gör det. Ja, det är tunga. Det är helt bra. Har vi skönt plats till kvar på. Och så ge order i lugn och ro. Så alla förstår och är säkra på det. Sen gör vi. Då är vi. Helt rätt igen, du kommer ner. Ja. Men nu är det där med kniv. Jag pumpar in. Ja. Jag vet. men det har han alltid gjort. Han har alltid gått med huvudet först. Men det är du som har misslyckats med avstånd. Där vi kommer in. Men ni börjar få fart, det är skönt att se. Det har inte jag fått, så det har inte sen lönar mig att göra det. Kör vi in med. Otroligt nog direkt. Det är faktiskt så. Han gjorde det rätt. Så skulle du skriva. För mig är det. Sen så kom han runt där och han började springa vid grönt slut. Och skulle du skriva på farmaren. Jag gör det ofta och jag gjorde bara för ett par. Andra gången jag gjorde den övningen nu så gjorde jag samma sak. Han har ofta varit så fru på mig långt. Så jag hoppas på ett steg. Jag hör vem det är med mig. Sen runt cirkeln. Och sen rakt på gång. Men glömmer lätt att med den för att ha en jävla mön som är på väg men försök att tänka på det. Det är bara att man verkligen hade blivit klämd mellan 2 sköldar. En sköld var blöd, en sköld var blöd. Jag tyckte jag måste prova sen. Det räknar. Så det är klara. Så jag får Jörgen. Vi kan här, vi skiljer oss med. Så vi har ett bra program där borta. Jag vill inte höra det, men de andra vill höra det. Ja, men för bra för att du har för det är garanterat 3 år. Det är sant. Nej, så. Ringer för mycket för att man ska kunna filma. Det var inte det med helvete. Det är ju klocka ihop ett par gånger. Ja, jag vet vad jag ska säga till planen innan. Jag bara säger själv så att kryssa och förvirra.
från sidan här så kan det verkligen ut som ni sprang så pass mycket så jag inte koll på vad ni gjorde med vapnen. Jag har koll på vad jag var. Jag får bara bevart men inte med ditt vapen. Alltså överlag så springer ni för mycket. Springer du för mycket? Ja. Kan man inte göra den träningen? Jo, alltså det är överallt på... Den träningen är, jag tänker vi är 200 på var sida. Jo. Jag och Andreas har kommit ut i hörnan, vi har varit 3 minuter. Så fort vi är färdiga med detta så ska vi springa ännu mer. Jo, det är då det. Det kallas en angry beats. Ja, det var inte riktigt. Angry beats har ett annat syfte. Ja. Det funkar. Ja, vi kör. Ni två kommer här. Jag såg honom sticka mot John i stället för springa efter som vi hoppar på. Ja, jag vet. Jag ser vad som händer. Nu börjar det fatta knacken. Det är klart. Jag var det där. Jag fick lite av samarbete och pratade. Men det hjälpte inte. Det var snyggt. Det var Du sparkar själv, du sparkar uterkanten, du sparkar precis på en bucka för den fortfarande. Du öppnar inte. Håll min plats. Glöm det. Men det känns som det är dags för att rotera lite nu, för nu börjar de gå på ren instinkt. Ni vet vad ni ska göra utan att prata. Ja. Det är snart dags. För jag har nog inte hört dem säga någonting vem som går höger och vänster på de 5 senaste fighterna. Det var bäst att jag var på min plats en stund. Så nu är det dags att rotera. Sånt är mitt levebröd. Jag är somnar trött.